ska vi se. Nu tror vi att det kan vara något på gång. Ja. Välkomna hit. Jag ser om det rullar in lite folk. Ja, vi väntar några sekunder i alla fall. Innan vi drar igång. Nu kommer det många. Vi kan ju bara säga också att vi är både på Instagram och Facebook nu. Just det. Så, att, så ni kan söka upp sändningen på i båda de ställena också. Mm. Ja, men vi kan väl bara säga någonting om oss själva kanske till att börja med. Vi sätter igång. Ja, varmt välkomna hit. Jag heter Maja Karlsson och jag är distriktdesigner och designchef på Järbo Garn. Mm. Och jag heter Madeleine Linderstam och jag jobbar med foto och sociala medier och kommunikation på Järbo. Och är också en stickare. Själ och hjärta. Yes. Ja. Ja, och idag så har ju vi den här väldigt roliga uppgiften att få visa er våran nya höstkollektion. Yes, äntligen. Och det är det som den här timmen kommer att handla om. Du kan väl berätta lite mer om vad vi ska göra. Ja, precis. Vi kommer också följa sändningen lite själv här. Om ni har frågor eller så, så kommer vi kolla på de här. Men vi kanske inte har möjlighet att svara på alla frågor, ska jag säga först. Vi kommer att svara på varenda frågan istället sen. Så ni får gärna kommentera under reprisen av de här sändningarna. Så ska vi svara där. Men vi kommer hålla lite koll här. Och det vi ska göra nu, det är att visa alla plagg ur arv. Och sen ska vi berätta lite om våra nya mönsterhäften. Och så kommer vi också att dra bort skinket för vår nya logotyp. Mm, Järva har ju fått ett ansiktslyft kan man väl säga. Så det är det vi ska göra. Mm. Vi kommer också ha två roliga tävlingar. Yes. Och de kommer vara en sån här snabb tävling. Mm. Det är någon slags speed-tävling. Ja. Så vi får se hur det går. Precis. Vi hoppas att ni hänger på. Mm. Men vi börjar. Ja, det gör vi. Ja. Och jag tänkte att jag skulle säga några ord om hur vår kollektion Arv kom till. Vad som ligger i grund för den. Det är ju så här att Järbo är ju ett väldigt gammalt företag som startade 1896. Det är ett familjeföretag, eller har varit det under hela 1900-talet. Så jag ville att vi skulle ta avstamp i det här arvet. Och då samlade vi till oss, eller vi bildade ett designteam kan man säga, med designers från hela Norden som sedan själva fick utgå från sina textila arv, för vi bär ju alla någon form av textilt arv. Så det är väldigt roligt både för oss och förhoppningsvis för er att se hur våra designers har tolkat den här uppgiften att utgå från ordet arv. Precis. Och jag tänkte berätta lite om mönsterhäftena. Då är det så här, och det är ju lite nytt för Järbo. Vi har ju tidigare inte haft sådana så här fina böcker nästan kan man kalla dem. Och arv kommer att vara fördelat på tre mönsterhäften. Så vill man sticka något av plaggen i arv, eller alla, så är det de här tre mönsterhäftena som alla mönster finns i. Och de är för det första otroligt fina. Det är då häfte, vi kommer ju gå igenom de här sen, så nu säger jag inte så mycket om själva häftena. Men det är tre häften. Jag kan bara visa upp framsidorna. Här ser ni häfte nummer ett. Häfte nummer två. Och barnhäftet, häfte nummer tre. Och så finns det också, jag håller fram den, det finns en lookbook också. Som är så här lite inspirationsmaterial. Den finns gratis i garnbutikerna runt om i Sverige. Och där kan man liksom titta på bilderna och klura lite på vad man vill sticka. Precis, hela kollektionen. Exakt. Och det är väl bra om man är i en garnbutik och inte riktigt har bestämt sig. Då kan man snå åt sig en lookbook och så kan man bara inspireras. Och där står det ju vad mönstren heter och i vilket mönsterhäfte som de återfinns. Jag tänkte, man, vi måste ju nästan säga något om den här tapeten. Jag vet ja. Om ni kan se den. Men ni kan definitivt se tapeten här som sitter på väggen i Maddes kök. Och det är faktiskt samma tapet. Det är det. Och det här som vi har på framsidan här, det är originalet. Det är en handmålad tapet som sitter i den här världsarvsgården som heter Gästgivars. Som ligger i Valsta i Hälsingland. Och det är ju en helt magisk plats alltså. Yes. Och det är där bilderna till arv är fotograferade. Sen är det faktiskt en ren slump att jag har en replika av den tapeten i mitt kök. Men det är roligt. Och
ja, det är en väldigt vacker plats som verkligen bär på mycket historia och har ett eget arv. Yes. Så, men då börjar vi med plaggen. Då går vi in på plaggen. Yes. Och då kommer vi att börja titta i mönsterhäfte 1, som ser ut sådär, ja, mönsterhäfte 2. Mönsterhäfte 1. Och då tänkte vi börja och visa de plagg som designer Wenche Roald har gjort. Och det är en liten serieplagg som innehåller både då en damkofta, den här koftan som jag har på mig. Den heter Morgonstjärna. Och det är den också som ni kan, som ni ser på framsidan. Ja, precis. Och så är det den här herrtröjan som liksom matchar damkoftan lite grann. Vi måste ju få visa den här fina detaljen också. Det är alltså en annan färg på inviket i halskragen. Som liksom skymtar lite. Mm. De här plaggen är stickade i Järbo tvåtrådig ull. Yes. Liksom denna fina mössa. Den kan du hålla upp lite grann. Så ska jag visa hur det kan se ut i mönstret. Och mössan heter Vintergatan. Ja. Och vantarna som finns också, de heter Stjärna. Och de kan man se, nu ska jag visa hur det kan se ut i ett mönsterhäfte. Då ser det ut sådär. Och så är det fina små plaggskisser. Och man får också väldigt mycket hjälp på vägen i de här häfterna. Just det, och plaggskisserna, de är lite nya för våra mönster nu. Att man kan titta på en skiss och se måtten. Ja, då kan man se alla mått. Mm. Och är det ett större plagg så är det liksom allt ifrån... Ja, men det är alla mått som kan vara vettiga att se liksom. Och här står ju också garnalternativ. Och som sagt så får man lite hjälp. Ibland kanske det visar sig man gör maskstygn eller det kan vara. Precis. Så. Sockor finns det också. Wenche har gjort sockor i samma serie. Och de stickas i Junior Raggi. Mm. Vårat fina sockor. Mm. Det bästa sockorna av dem alla. Och du har ju valt att ha på dig den här tröjan också. Och det var verkligen svårt. Vi har haft lite provning här på morgonen. Men jag tog på mig den här som är på framsidan på mönsterhäfte 1. Den trivs jag väldigt bra i. Mm. Superfin. Ja, men den är helt fantastisk. Jättehärlig. Och man blir väldigt också sugen på att sätta ihop olika färgkombinationer och så här. Ja, men alla Wenches plagg, de alltså uppmuntrar ju till egna färgval på ett otroligt sätt. Så vi ser fram emot att se vilka färger ni väljer. Ja, också. Och då kanske vi ska riva av den här första snabbtävlingen. Just det. För då är det så här att ni kan vinna garn och lite tillbehör och lite överraskningar. Men framförallt då garn och mönster. Ni får ju mönsterhäftet som hör till. Och så får ni garnet till den här koftan. Mm. Så vi gjorde liksom, så. Det här är liksom min tävling. Majas choice. Då valde jag att tävla ut garn till den här koftan. Så det är Järbo tvåtrådig ull då. Och då, det ni ska göra... Det är att i kommentarsfältet, antingen om ni är på Instagram eller om ni är på Facebook, så i själva kommentarsfältet, där skriver ni ert svar. Och det vi vill veta, det är när ni tänker sticka den här koftan i höst. Ni kanske är i en stuga, ni kanske är på någon slags resande fot. Det är liksom drömmiljön som man ser framför precis. Er. När ska ni sticka den? Så bara blunda en sekund, tänk efter, vart kommer jag sitta när jag sitter och bara myser med den här stickningen i höst. Och det är så snabbt ska det gå nu. Ni skriver in det och sen så har vi en assistent som sitter och tittar på era svar. Och väljer en värdig vinnare. Ganska snart få reda på vem som vann. Så att ungefär 10 minuter har vi på er nu att kommentera. Mm. Och här finns det inget rätt och fel, utan gå på känsla här. Och det ska sägas också att ni får ju välja färger själv till koftan. Antingen så kör ni på Wenches jättefina färgval. Det här är en av mina absoluta favoritfärger. Ja, den här är jättehärlig. Pluppen som kommer fram, Elmond. Mm. Men, och ni får ju garn till er storlek såklart. Ja. Yes. Ska vi gå vidare? Då går vi vidare. Till nästa designer, då ska vi se. Jag får riva här. Ja. Vi har ju lagt upp hela kollektionen här bakom oss. Och då kan vi faktiskt nästan börja med att titta på den här vackra omloppkoftan. Det här är ju något väldigt speciellt alltså. Och jag sa när jag tog på mig den att jag kände mig väldigt, väldigt fin. Det är alltså en omlott, en knytkofta liksom. Så här har man liksom ett litet knytband. Och så är den strukturstickad, men det är väldigt enkel struktur. Den ser ganska svår ut, men den är enkel. Och sen är det otroligt fina detaljer på den här koftan. Bland annat... Så är det liksom raglanlinjerna här som är väldigt fina.
Så den här är en jättefavorit hos mig och den heter Lempi. Och den är designad av Kajsa Vorela. Mer känd som Tornedalsfrun kanske, om man följer Instagram och så. Mm. Så har ni säkert sett henne där under det namnet. Hon har också gjort accessoarer till oss. Hon har gjort vantar. Det här är också Järbo 2-trådig ull. Och en väldigt den här är sjal. Så man, den är liksom så omfångsrik så den är lite svår att visa. Den får inte plats i bild. Den har liksom sån här väldigt fin snibb också. Den har också, precis, den har en liten sån pikåkant, ja. Eller bubblig kant längst ner. Båda de här plaggen heter Rosengång. Mm. Hade ju Kajsa gått tillbaka till, det var väl ett handvävt tyg som hon hittat. Mm. Då såg hon det här mönstret och kände att det här måste bli ett stickmönster. Mm. Och det är väldigt finurligt gjort, därför att det är ett väldigt enkelt flerfärgsmönster. Det är korta flotteringar. Och den stickas ju i England. Mm, precis. Vårt isländska entrådiga garn. Ja. Och den är... och väntarna har ju lite samma mönster då. Mm, så man kan matcha om man vill. Det glömde vi ju faktiskt säga om Wenkes plagg också. Mm. Wenke har utgått från gamla svenska mönster när hon har gjort de här plaggen. Mm. Så, hon har ju liksom Wenke är faktiskt född i Sverige. Mm. Så hon har liksom... Det var hennes arv. Hon bor ju i Norge nu, men hon har gått tillbaka till sitt svenska arv. Det var Tornedalsfru. Ja. Men den här är ju stickad i Lama Silk, ja. Ska vi ju säga. Och Lama Silk, för er som inte har testat det, det är ju som en smekning. Ja. En mix av lama, babylama, ull och silke. Så man får ju väldigt så här feststämning. Ja. Jag är på fest. Nyårsfesten är... Den är räddad. Precis. Och då ska vi hoppa vidare till... Jag bläddrar här i häftet, så vi gör allt i rätt ordning. Ja. Då ska vi gå vidare till nästa designer. Och då tror jag nästan du har helt rätt. Dags för våran färgexplosion här. Färgdrottningen. Mm. Vill du ha alltihopa? Jag kan hålla i den här. Ja. Färgdrottningen Anna Bauer, som sysslar väldigt mycket med hönsestrick, hon har gjort plagg till oss. En kofta som heter Maj-Britt. Mm. Och sen har vi då den här toppen. Sådär. Vi har skrynklat till dem lite. Och Maj-Britt och då den här fina toppen som heter Ann-Katrin. Det finns ju en väldigt rolig historia kring framförallt Ann-Katrin. Och det är ju att Anna har utgått från en anteckningsbok som hon hittade på en loppis. Mm. Så det är liksom, det här mönstret fanns i den boken. Så hon har jobbat, och vi har ju till och med fått se den här anteckningsboken. Precis, den finns på bild också. Den finns på bild i häftet. Och där i den boken så stod namnet Ann-Katrin återkommande. Just och då har vi liksom, då har Anna valt att... Ja, och nu... Jag tycker att det är så fint just med den här lite gråa silverfärgen, för den blir nästan, den blir silvrig tycker jag, till det här röda, så att den känns väldigt sådär. Sen kommer det här pigga rosa in och tokar till det lite. Kanske och den årets jul. Ja, det är det verkligen. Eller så. Den här har man på nyårsfesten eller julafton sådär. Och koftan är också en färgsprakande bomb. Yes. Och det är Järbo 2-trådig ull, om vi inte sa det. Det kanske vi sa. Nej, precis. Så det är Ann-Katrin och Maj-Britt, två sköna damer i kollektionen. Mm. Sen kommer det faktiskt en dam och en herre då. Mm. Och det är de här vantarna som finns i här. Nu ska vi se. Oj, återansluter. Nu får vi vänta in i Instagram här. Instagram pågår det något på. Mm. Herregud. Vi gör så här bara. Vi är snart tillbaka på on track. Mm. Det var också det här vi sa skulle hända helt enkelt. Mm. Men vi tar det lugnt och vi inväntar svart. Sådär, är vi tillbaka på Instagram. Nu, ni som kollar på Facebook nu blir väldigt förvirrade, för där flöter på. Nu. Det funkar fint. Ja. Så. Då ska vi titta vidare på Anna Bauers plagg. Hon har gjort vantar och då finns det liksom två olika muddmönster. Mm. Det här är herrmönstret, eller den större modellen som ser ut så. Och så har vi damvarianten där och den har vi stickat upp i två olika färgställningar. Det här är faktiskt nya färger. Precis. Eller den trofärgen, den kommer. Ny alpefärg. Finns i affärer nu. Ja, så den kan man också. Och de här är ju både sköna och
härliga ullvantar, liksom ullvantar. Ganska liksom värmande och tjocka. Ja, och enkla. Och ni kanske minns att vi pratade om den här lookbooken. Ja. Titta på den förut. Och längst bak i lookbooken så hittar man faktiskt det här mönstret. Så det får man med sig gratis. Så om ni, när ni besöker er garnbutik, så grabbar en sån här så får ni damvanten. Mm. Yes. På köpet. Ja, de är väldigt härliga, de är jättefina. Vantarna. Är de så? Det börjar bli lite kaos här. Vi går vidare till en annan så här jätterolig sak. De här är vi väldigt glada över att visa. De är gjorda av Karin Holmberg. Och som ni ser så är de broderade. Stickade vantar som är tovade i maskin och med väldigt vackert broderi på. Det roliga här är att ni ser kanske att det är två olika motiv. Och då kan man välja om man vill göra så. Att man vill ha vantar med två olika motiv, eller om man vill välja det ena motivet och sy det på båda vantarna. Och där ser ni ju vad vackert Karin har skissat upp mönstret också. I det är som små tavlor. Så måste du nästan visa den där lilla broderiskolan också. Här ska man ju, för er som är lite nya på broderi, eller gillar broderi, så får ni lära er här hur man gör de här stygnen. Ja. Och det här, det är jättespännande. Så allt verkligen man behöver veta för att göra de här vantarna. Ja, och vi kommer också prata mer om yllig broderi i höst. För visst är man sugen på att brodera nu. Och de blir så täta också när det är, just eftersom de är tovade också. Det är så fina detaljer. Och tovat garn, det är liksom en perfekt canvas för broderi. Och då ska jag också passa på att visa vår lilla tablettask. Ja. Den här har vi tryckt upp i en väldigt begränsad upplaga. Så att den här tror jag inte är så lätt att få fatt i. Men där ser ni vantarna i bakgrunden. Och det är faktiskt pastillfabriken i Gävle som precis. Har gjort den. Så ni hör, vi håller oss lokalt. Ja, här, det är jättekul att verkligen använda våra kompisar i stan. Ja, det är din tur. Yes, vi går vidare och då tänkte vi liksom, jag tänkte visa vad jag har gjort för plagg till den här kollektionen. Och då gör vi det i samband med att vi visar vår nya logga. För jag har gjort vantar där jag har jobbat med vår nya logga. Så här ser den ut i min tolkning. Nu händer det. Den här loggan är ju det vår kära kollega Lina som har tagit fram. Hon är formgivare. Lina Östling Kryger. Och det är ju många, många, många timmars jobb innan den ens blev något. Men du vill tatuera in den. Det vill jag. Ja. Det kommer jag. Så här ser den ut. Och den är ju så himla, himla fin tycker vi. Vi känner oss väldigt glada över den. Och inspirationen är ju åttabladsrosen, den här symbolen som finns väldigt mycket i nordisk stickning. Ja, men den har men den är lite, ni ser att den är lite järboferad här. Precis, den har ju lite de här mjuka kanterna som vi tänker oss att järbo gärna vill ha. Och sen är det ju en helt ny, som en del, det är ju symbolen och sen är det liksom loggan. Och det är ju ett nytt typsnitt och sen kan man ju nörda in sig hur mycket som helst på det här som Lina är vårat proffs på. Men vi kan väl också. Sen ser ni ju också att det faktiskt bara står Järbo. Så nu heter vi kort och gott Järbo. Vi kapar garn. Ja. Bara i namnet och annars är det det vi gör. Men inte i namnet. Ja. Och det är ju för att vi är ju Järbo med de allra flesta. Det är inte så många som säger Järbo garn. Så vi har liksom, vi känner att då kör vi på det. Vi är Järbo. Precis. Och det var ju Järbo. Det är en ort för jag som inte vet. Det var ju där det började med yllefabriken. Så det är så kul att ha så kvar. Det är också vårt arv här som återfinns. Verkligen. Och den här kassen, det är ju en sån här stadig bomullskasse i ekologisk bomull som vi har tagit fram. Och den kommer man kunna köpa faktiskt. Om man vill ha sitt stickprojekt med den nya fina loggan. Om man inte vill tatuera in loggan så kan man ha kassan. Just det. Jag tänker att det är och vi har provkört kassarna. Ja, det är sån här som stickorna inte går igenom. För de gillar man inte. Så det är en säker projektpåse. Som vi tycker väldigt mycket om. Det finns också en socka med logga mönstret. Jag har kallat de här både vantarna. Här ser ni först den insidan på vantarna också. Det är ett litet trutmönster. Jag har kallat dem för Järboros. Det är det som är loggan liksom. Precis.
Och de är stickade i mellanrand. Ja, båda två. Mm. Och en rolig, en fun fact är att det räcker med 50 gram av varje färg till båda paren. Yes. Då kan så man att du kan köpa liksom kittet. Ja, precis. Du behöver inte mycket garn och då kan du göra både vantar och sockor. Mm. Det var det. Nu bläddrar jag lite här i häftet igen. Är vi klara med häfte 1? Jag tror att vi är klara med häfte 1. Ska jag dubbelkolla här? Ja, men det gör vi. Ska ge oss in. Så alla, om man då går till en garnbutik och köper det här fina fysiska häftet, då får man ju då alla de här mönstren. Mm. Och det vi tänker oss, eller det vi vill göra, för vi är ju väldigt så förälskade i de här nya häftena, det är att man vill samla på dem. Ja. Och bygga sitt lilla järnbobibliotek. Det står ju också numrerat i hörnet. Ja. Precis. Och det kommer ju att fortsätta. Det är som är så roligt. Första kalanka eller någonting om man köper. Där har du en bra jämförelse. Och de trycks i en begränsad upplaga, ska sägas. Ska vi gå in på arv 2? Mm. Just det ska vi säga också. Det är dam och herr plagg i båda häfterna. Och det tränade ögat kanske ser här att det är virket på framsidan. Och jag tänkte att vi skulle börja titta på det plagget. Oj, nu välter vi en hög här. Här har vi en tröja som är gjord av vår designer Stine Holgård från Danmark. Och den är virkad i raggi med såna här roliga små. Alltså jag tycker det är så kul att raggi får vara med i en virkad tröja. Ja. Och vi måste visa också, ni ser ju här den virkade resåren. Och vi har en liten tanke om att vi vill få in även virket i form av plagg, inte bara interiör och så. Alltså virkning måste upp på scenen helt enkelt. Så det kommer ni se ännu mer av också. Hos oss. Men vi har börjat med den här tuff. Ja. Och vi ser oss liksom framför oss att man ska sitta och mysa i den här vinter. Och raggi finns ju så himla mycket olika färger. Ja. Så man kan ju verkligen gå loss med. Det är roligt. Och väljer man print så händer det massor och sådär. Ja, visst. Det är färgat. Den är jättefin med grå. Ja, den är väldigt fin. Så den är ju himla kul. Och man kan nästan inte. Jag fattade inte att den var virkad först. Nej. För det är faktiskt ovant med virkade plagg. Så det var ju superkul. Nu ska vi se. Jag tar fram innan till. Jag tror att vi ska fortsätta med Stine här. Jag tar fram hela Stine höger. Jag kan säga att vi hinner inte riktigt med att läsa kommentarer. Nej, vi skriver så himla mycket. Ja. Vilket vi är så glada för. Att vi får sitta här och hänga med. Det är ju det, är det vi egentligen har sett fram emot hela det här året. Det är kul faktiskt. Nu händer det liksom. Men vi hinner inte. Jag ser att det kommer frågor. Men ställ den igen under reprisinlägget. Mm. Antingen på Facebook eller på Instagram. Så kommer ni att få svar. För nu försvinner de liksom upp i någon galen. Vi lovar att svara. Vi kommer att sitta i eftermiddag och svara på era frågor. Precis. Så att ni får svar. Så att alla får svar. Mm. Och de här häfterna, de kan man ju alltså köpa i en garnbutik. Mm. Eller på nätet. Eller i en online garnbutik. Mm. Och här tycker jag verkligen att vi ska skicka med en sån här uppmaning. Att så här, åk till er favoritbutik eller er lokala butik som ni aldrig har varit i. Mm. Besök en garnbutik, antingen fysiskt eller på nätet. Och vi vet ju också att det är ganska många garnbutiker som har stickat upp plagg och liksom redo med ny skyltning idag. Så ta en tur in till en garnbutik och se om kläm och känn och prova plagg. Ja, och bläddra i häfterna. Sno en lookbook. Mm, precis. Ska vi börja med de här fina? Här har vi liksom höstens väldigt fina basplagg som vi tänker oss dem. Kan inte du visa? Jo, men vet du vad jag ska göra? Ja. Vet du vad jag ska göra först? Nej. Jag ska berätta vem som har vunnit din tävling. Är för nu snackar vi snabbt på tävling. Alltså, det här. Det här var. Och vi har ju då haft en medhjälpare som har suttit nu och skördat kommentarer. Mm. Och valt den som helt enkelt hon, som föll henne i smaken. Det här är lite det här är spännande. Speed dating. Speed dating girl stick tävling. Då är det så här att vinnaren av då Garn till Majas favoritkofta och lite annat smått och gott kommer man också få. Det är Karins produktion. Heter du på Instagram. Vad kul, grattis Karins produktion. Du heter kanske Karin. Mm. Ja, men Karins produktion. Mm. Grattis, vi kontaktar dig på Instagram. Så styr vi upp en liten leverans där med. Du kommer också få en tygkasse och en tablett. Mm. Ja, då är det här tröjan. Nu ska vi se.
kan nästan visa. Du kan berätta om, sa du någonting om designen? Ja, det gjorde du. Ja, det är Stine Holgård som har gjort den här också. Den är också lite skrynklig. Och den heter Vintergröna. Ja, och den har väldigt fin sadelarm så här. Ja, det är nästan, jag ska visa den. Den tycker jag ni ska gå in och titta på så här, så att ni verkligen ser. Vi skulle väl också kunna bara säga någonting om att när den här livesändningen är klar, det är då våra nya logga kommer ut överallt, det är då alla mönster och mönsterhäften kommer ut på hemsidan och våra återförsäljare, så tror jag redan att de ligger ute. Så att då kan man liksom gå in och frossa i bilden. Så få inte panik nu om ni går in på någon hemsida och det inte ligger något där. Ni har inte missat något. Den här tröjan är stickad i Alpaca Solo, vårat mjuka, varma garn. Och det är något för er som inte har stickat i det. Det är ett sånt lyxgarn. Ja. Alltså det är så gosigt och fint. Och det har liksom en massa plagg som man kan ha liksom på kontoret eller på... Det är AVN. Ja, precis. Och den är... det är något med det här garnet som gör ett väldigt fint fall också. Och det finns en liten kompis till här tröjan. Och det är den här damtröjan med väldigt tjusig... Ser ni... Jag visar också parallellt. Linjen där att det är väldigt fint spetsmönster. Där ser vi den också. Lätt och luftig och mjuk. Och ja, tröja. Och det här är ju en liten så underdog tycker jag. Därför att det är så lätt att bli alldeles sådär bortblåst av alla de här fina mönsterstickade. Men den här har något alltså. Ja, den här känns som den att är man kan använda hur som helst. Riktigt användbar. Ja. Ska jag då säga något om min tävling? Ja. Det tycker jag. Då är det så här att jag har valt just den här tröjan. Men du, jag ska också säga vad den heter. Ja, det tycker jag. Du kan säga vad den här tröjan heter också. Ja, den heter ju Vintergröna. Mm. Och damtröjan, den heter Lavendelblom. Mm. Jag vågade inte chansa. Stine har jobbat utifrån växtnamn. Ja, som finns också här i Norden. Mm. Nordiska växter. Mm. Så den här Lavendelblom, den är ju en av mina favoriter. Det är svårt att välja, men för jag följer verkligen för det här spetsmönstret. Och då kommer man kunna vinna då valfri färg i Alpaca Solo. Det finns jättefina färger. Mm. Jag tänker sticka en midnadsblå heter den färgen. Just det. Oh, och den är ju det är så här verkligen blå, mörkblå. Men ni väljer ju själva. Och för att vinna den här så är det samma upplägg som sist. Ni ska kommentera i kommentarsfälten på Instagram eller på Facebook där ni är. Och så ska ni berätta när ni tänker att ni har på er den. Mm. Så här får ni blunda, tänka er in, den är färdigstickad. Och ni kanske har något kul på gång i höst, ni kanske ska besöka någon ni tycker om. Ni kanske bara ska plugga, jobba. Åka på någon corona-vänlig resa. Ja, vad vet vi? Och det vill vi veta. Ja, det vill vi veta. Och det är samma assistent som sitter redo nu och går igång. Precis. Går igenom. Och samma där, man får ju också lite överraskningar med... priset. Precis. Så, men då går vi vidare till nästa plagg. Ja. Och då är det en till fluffig och mjuk sak den här. Alltså. Med ett spetsparti. Som är väldigt fint. Och precis som temat med namnen på de andra plaggen så heter den här Vildvin. Mm. Lite sån klättrande spetsmönster. Ja. Säkert jättekul. Och här har vi jobbat med ganska rolig, eller Stine har jobbat med en rolig garnkombination. För det är vårt junior raggi. Mm. I kombination med Cabrito, ett mohairgarn som Manos gör. Och då kan man ju få fram massa olika färgeffekter beroende på vad man väljer för. För juniorragget är ju ett ganska, det är levande men enfärgat. Ja. Och sen är det då, det är mohairet som gör de här roliga färgskiftningarna. Och det lägger sig nästan utanpå. Så det blir väldigt effektfullt. Och, den här känns ju också som en sån, man skulle kunna bo i. Det är liksom höst. Vardagsklassiker tänker jag. Men också, jättefina. Alla de här är ju fina till festliga tillfällen också. Och de är så stiliga. Och väldigt fina detaljer. Så kolla in på bilderna sen och kolla på det, hur raglansömmarna ser ut. Och hur det är väldigt delikata plagg. Ja. Hade du visat? Ja, du visade. Jag visar också lite bild här ska vi se. Så där ser den ut i mönsterhäftet. Med mera. Det är många bilder i mönsterhäftet. Så den är ju toppenfin. Och där är det ju kul att tänka att om man tar en annan färg på Junior Raggi och slänger på en annan färg av Cabrito, ja men då blir det ju något helt annat. Så det går att göra hur du kan göra en cirkusversion liksom, eller en svart. Ja. Mm. Så, då hoppar vi vidare till nästa. Mm. Och den här är ju sån här som man nästan svimmar av, hur man ser också. Mm. Jättefin spetspanel.
Det är en, av en lite längre kofta. Väldigt fin vardagskofta. Som är stickad i Järbo tvåtrådigt. Så här ser det ut i häftet. Och där kan ni skymta den här. Det här är en väldigt stor bild. Och där kan man skymta den gästgivar. Där vi fotade. Så det är så kul att se de här miljöerna. Mm. Med de här häftiga väggarna. Mm. Så den här tror vi också på som en sån här riktig höstfavorit. För ni vet att hur många färger finns Järbo tvåtrådig ull i? 49. Så ni har 49 alternativ. Ja. Det är bara att ta en. Ja, eller ta liksom, gör flera. Och alla är hur fina som helst. Ja. Mm. Nej, den där är en sån klassiker, tänker jag. Som man verkligen vill. Och det är väl också en sån så här perfekt om du vill testa lite spetsstickning. Mm. Men det är ju inte spetsstickning på hela. Nej. Och den stickas ganska uppifrån också, ska vi säga. Uppifrån och ner. Så lite nybörjarkofta liksom. Mm. Nu har vi kommit fluffet. Till Stine. Det är faktiskt Stines sista sak som hon har gjort. Hon har gjort 3 stycken accessoarer. Då kan inte jag få ta på mig mössan. Den här är svår att motstå när man liksom har en... Det är inte jag någon... Man är ju inte snygg i mössa, eller vad? Det är du väl. Titta vad rolig. Ja. Där tänkte jag. Så finns det, nu ska vi se här. Det finns armärmar, såna här jättegossiga. Som kan... Ja, du tar på dig dem. Ta på oss. Nu har vi börjat prova. Nu har vi gått loss här. Men de här är ju perfekta om man som sticker fram ur jackan. För precis. Då värmer de. Det är liksom... Om man har en så här lite kortare kappa, nu kan inte jag dra upp dem så långt. Men det är ju tanken att man kan ha dem här hit upp. Liksom. Ja. Och det är och perfekt om man vill liksom smartphone surfa med fingrarna samtidigt som man är varm om handen. Precis. Och den här är en sån här stor fluffig halsduk. Jättelång. Och den här halsduken har faktiskt Lina som har gjort loggan. Hon har sagt att hon ska sticka den här. Ja, det nu säger, nu säger vi det i livesändningen också. Så måste hon. Men det här är som man vill vira varv på varv på varv. Liksom. Och det här är också den här kombon Junior Raggi och Cabrito. Så då kan man också leka precis. Med färgerna. Och Junior Raggi är ju vårat sockgarn. Men kan inte nog trycka på hur bra det är till allt. Det är ju liksom... 400 meter på 100 gram. Ja. Det är liksom ett sånt... verkligen bra basgarn om du vill ha tunna plagg. För det är ju slitstarkt och det finns i så fina färger. Det är jättebra. Då lägger vi, då tar jag av med mössan. Så. Och sen är ju även i mönster efter 2 så är ju Lempi som jag har på mig. Den är med i mönster efter 2 ska sägas. Vi pratade om den. Så man kan lite grovhugget säga att det är mönstersticket i mönster efter 1 och mera enfärgat i mönster efter 2. Men det är däremot mönstervirkat. Ja. För nu blir det spännande. Ja, nu händer det. Anna Erlandsson, som kallar sig för Hooked by Anna på Instagram. Hon har gjort 2-färgsvirkade vantar och en sån här kaul som är lite vriden. Den kan jag ta på mig. Ja. Nu har jag gått in i en prova allting. Nu släpper jag alla. Titta så otroligt härligt. Jag provar vanten. Titta vad fint. Jättehäftigt att få på sig en virkad vante. Och det blir något stadigt över. Och så här är ju ullgarn. Mm. Det är ju i Järbo 2 tror jag. Ja. Och Anna har gjort videos. Ja. Så att vi som inte har testat 2-färgsvirkning kan få lära oss det. Och Anna hälsar att det är inte svårt. Nej. Kolla på videon och bara ge er hän. För det är ju ett väldigt enkelt sätt att få en väldigt rolig färgeffekt med virkat. Jag tror att det är på gång också. Det ser mycket fler färgsvirkat nu. Vi hoppas att många vill hänga på och virka både tröjor och... Ja, rhombus heter de här. Så fina. Ja, då har vi något kvar från häfte 2. Vi ska inte missa något här. Nej. Jag ska visa hur bilderna ser ut också. Ja, gör det. Så här ser det ut i mönsterhäftet. De här fina accessoarerna. Mm. Och här får man också lite... mått och allting. Det får man ju på alla. Och sen är vi väldigt noga med att berätta om specifika garnalternativ. Mm. Det kan vara bra att veta. Mm. För det är också lite nytt. Vi vill ju att man ska känna att man kan hitta det material som man trivs bäst i. Så på nästan alla plagg så finns det liksom både animaliska fiber, växtfiber, syntetiska alternativ. Ja. Så att det kommer inte bara stå till exempel en garngrupp. Utan nu kommer vi säga att de här garnerna, då är det liksom, det är... Det funkar och då vet man det. Man behöver inte själv sitta och räkna på, funkar det här? Utan vi har... Precis, och vi har tänkt till också att plagget funkar i det. För att jag menar, det, 2 garner kan ju vara lika tjocka men ändå kanske inte motsvara. Så att det här finns en liten godkänd stämpel på. Ja,
Precis. Så. Och det ska vi också säga, vi har även svårighetsgrad har vi markerat, ja, i häftena. Så att man kan kolla beroende på hur van man är att sticka och virka. Mm. Så får man lite guidning. Kanske man börjar med en plupp. Ja, det är ett, två eller tre pluppar. Eller så går man rakt på tre pluppar. Alltså gör det, känner jag. Mm. För att även de, alltså det är, här blir ni liksom tagna i handen. Mm. Alltså det kommer inte, de här är liksom uppstickade, testade, folk, alltså designerserna har verkligen tänkt till med konstruktion också. Mm. Det är inget som lämnas åt slumpen i något av de här mönstren. Så att, var inte rädda för tre pluppar. Nej, gå på tre pluppar. Mm. Även en plupp och två plupp. Men det här är en tre pluppare förresten. Ja. Men om man tittar på mönstret i den så ser man också att det är inte alls avancerat som det ser ut. Det är väldigt... Eftersom det är så pass upprepande. Ja, precis. Här ser man lite baksidan. Ja. Ni ser att det är inga långa flotteringar. Nej, och det här är ju samma liksom. Mm. Och sen är det så otroligt snyggt med de här ränderna att det blir på knappslån. Jättefint. Då är det dags för häftet. Ja, eller är det någon vinnare på gång förresten? Det kan det vara. Jag kollar det så kan det börja rota bland plaggen så att säga. Jag börjar rota bland plaggen. Eller dricka kaffe. Ja. Hoppas ni också sitter med en kopp kaffe eller te där ute. Om ni inte har... Vi måste ta en liten stund och titta på den här underbara bilden som finns på framsidan av vårat barnhäfte. Här ser ni liksom en ganska stor del av kollektionen samlad på framsidan. Det här fotot är faktiskt taget 100 meter från Mannes gård. Ja, det här är ju inte taget. Nej. Man kan tro att det är taget uppe på Världsarvsgården. Precis. Men det här är hemma hos min granne. Ja. Och hon bor i ett hus som är från samma tid som Världsarvsgården. Mm. Så att det är inte samma ställe, men det är gammalt. Jag ska säga några ord om häfte 3. Mm. Det är lite speciellt också därför att det är en designer som ligger bakom alla barnplaggen, hela barnkollektionen. Och det är Tina Hagland som har gjort alla barnplagg. Och hon är ju lite av en specialist när det gäller barnstickning. Kan du säga något? Jo, men så gärna. Ska också, jag vet inte om du sa att hon är känd som Strickesilla på Instagram. Om ni följer henne på Instagram så heter hon så. Och hon är en förhållandevis ganska nyfrälst stickare. Mm. Hon har inte stickat sedan hon var 3 år. Nej. Utan hon upptäckte stickningen när hon var gravid och kände sån här, men vad ska jag klä mina barn i? Jag vill att de ska ha ull. Mm. Och så började det liksom snurra i hennes huvud vad hon kunde hitta på. Och sen så blev hon liksom en barnstickningsspecialist. Ja. Hon gör funktionsplagg som ska verkligen användas, slitas på, tvättas och lekas i. Så det här ska vara plagg som är för aktiva och busiga barn. Mm. Och hon har verkligen tänkt till kring både detaljer i det färdiga plagget. Men också att man ska så snabbt som möjligt bara få av det på stickorna, på ungarna. Mm. Så och att det är liksom... liksom använda det verkligen. Ja. Och ni som har varit i Norge vet att där är ju liksom den här sticktraditionen när det gäller att sticka till sina barn. Den är ju väldigt utbredd. Ja. Går man in även på till förskola så är det liksom så dignar det är bara hyllorna av stickat. Ja. Mm. Så vi har ju en liten dold agenda nu. Nu är inte så dold längre. Nej. Men och hur ser den ut då? Det är ju att vi tycker att alla, även svenska barn, ska då kläs i stickat. Från topp till tå. Från topp till tå. Och det gör ni med hjälp av det här häftet. För här finns allt från topp till tå. Så vi ska väl börja, eller ska vi dra vinnaren först? Ja, det gör vi. Så den här andra speedtävlingen som vi hade nu, det gällde ju då den här lavendelblom. Som är Maddes val kan vi kalla det. Den med de fina spetsraglan-linjerna. Den vinner garn till. Och den som vinner, jag ska säga också vad den här personen, för utmaningen var att berätta, när kommer ni ha på er den här tröjan? Och då är det en person som kommer ha på sig den i skogen när trattkantareller ska plockas med en termoskaffe som sällskap. Det vill man ju se. Ja, men så fint. Mm. Och det säger någonting också om hur användbar den är. Mm. För den kommer funka strålande till det. Liksom en tunn ylletröja i alpaka. Och jag tänker på alla de här höstfina nyanserna som finns i Ylleganet. Och det är då Claudia Eva Maria Sankaner, eller Sankaner. Mm. Jag ber om ursäkt om jag uttalar ditt namn fel. Men Claudia Eva Maria. Grattis! Mm. Stort grattis! Ja, vi söker upp dig på Facebook. Och så får du... garnet hemskickat i din storlek och i ditt färgval. Så ni som har vunnit kan ju börja klura på vilka färger ni vill. Nu ska vi börja rota lite här. Ja, nu börjar rota lite grann. Ja, vi visar lite olika saker ur barnhäftet.
alltihopa. Vi har väldigt fina. Jag håller med den solen. Ja, precis. Ska se. Det här är ju faktiskt, det här är så fiffigt också. Det här är samma mönster, men man kan välja om man vill göra öronlappar eller utan. Kanske det beror lite beroende kanske på barnets storlek. Precis, det här tänker jag med till kanske en liten bebis. Ja. Då vill man liksom knyta ihop. Ja. Så Tina har ju hela tiden med det här smarta tänket, ja, tycker den jag. Den ska inte ramla av. Mönster. Och så de här fina bollarna. Mm. Ja, jättefina. Jag lägger den där. Ja. Så, vi har även en jättesöt liten vante. Och där finns det också ett tänk som jag var så impad av. För man stickar tummen rakt ut från handen. Den är placerad i sidan. Så barnet kan själv klä på sig. Det spelar ingen roll om man precis har höger eller vänster. Så det här avlastar ju då. Mm. Ni vet, alltså det är det värsta på vintern. När man ska stå och hålla precis på med mantan. De tar på kläder, sig själv. Kaoset ja minskar. Precis. Man väljer att sticka här. Vilket garn är den i? Den är stickad i Astrid. Ja, mm, precis. Det är flera av de här plaggen. Även mössorna mm är stickade i Astrid. Och Astrid, det är en liten sån up and coming. Mm. Det är ju ett ganska mm nytt garn. Det kom för ungefär ett år sedan. Och det är 100% ull. Superfina färger finns mm det. Och det är ganska så här glansigt. Det är superwash. Går mm släng in i maskinen. 40 grader. Så det finns ju liksom, alltså man kan göra det är ett superbra barn, barngarn verkligen. Men ull. Här kommer nästa. Ja. Och då ser ni den ju otroliga matchy-matchy mm här. En sån här härlig krage som man kan ha på sig. Jag ska visa lite ur häftet också. Finns också i den färgställningen. En annan grej om häftena, det är ju den här fina lilla innehållsförteckningen. Mm. Där kan man se precis vilka plagg som mm finns i. Man sitter och letar. Mm. Ska vi se. Så du, ja, mycket såna här uteplagg. Här har vi den här fina, fina kragen. Och den går så där perfekt ner på axlarna mm liksom, så att den värmer under overallen. Då kan jag faktiskt ta och visa den där tunikan ja som våran modell hade på sig. Nu ska vi hålla upp den så att vi ser mönstret. En liten klänningstunika. Som har en litet knyt här uppe. Lätt att ta på sig också. Ja. Kan man klä på sig själv. Det blir inte det här strypsnaran. Nej, precis. Och sen finns ju den här jättefina. Och de här plaggen heter kärn, eller hur Madde? Koftan som liksom kan bli pricken över i, mm, i den här kombon. Jättefint. Här är ju också roligt att börja tänka på färger. Ja. Vad händer om man byter? Och liksom här är det ju fyra färger mm på gång. Man kan ju också sticka med tre färger kanske man vill det, eller ja, fler, så att det går att göra. Det går att göra massor. Och allt det här är ju en sån otrolig mixa och matcha situation, alltså hela det här häftet. Det och det märkte ju vi när vi hade barn som vi klädde i alla. Mm. Det är så här, oj den passar ju till dem och den passar, alltså allt passar till allt liksom. Och ett bra exempel på det är, då kan man, de här byxorna är så här som vi nästan är svimmade när vi packar upp dem. Kolla, för att de är så fint. Och då vill man då sticka mönsterstickade tights, då kan man göra de här. Bara liksom exempel på hur det matchar. Ja, de här, då den här då kan man liksom göra så. Kolla vad gulligt. Jättesött. Men man kan också gå, är man mer en flät person, då kan man sticka ribbstickade tights med flätor i sidan. Ser ni här vad fina flätor är? Och de här är ju så roliga att göra. Och den kan man ju också då kombinera med. Mm. Och hon har också tänkt på det här att barnen ska kunna växa i plaggen. Mm. Så till exempel så är det att de här kan jätteenkelt vikas upp. Så du kan förlänga dem en decimeter liksom när barnet du ser växer. Liksom snyggt och de är också jättestretchiga. Ja. Så även ett barn med ganska smala ben kommer kunna ha dem. Och sen när barnet växer, ja men då tennisbyxorna ut. Det är väldigt genomtänkt. Och så finns det också de här, det här är Junior Raggi igen, vårt älskade sockgarn. Mm. Och då har hon tagit upp flätorna från tightsen lite grann där på strumporna. Mm. Det är jättefint. Och det här är ju sån, jag vet att hon är speciellt nöjd med dem. Själv, ja. För att hon tyckte att de verkligen fick till det där enkla detaljerna. Ja, och sen så ser de ut att sitta väldigt bra. Ja. Jag vet att sockor åker av. Men precis, men ser att de har som liksom verkligen en häl som sticker ut. Och sen är det liksom en tight, lagom tight eller skaft. Mm. Jättekul. De känns ju som att man vill göra så många av. Ja. Det går ju typ inget garn heller till ett par sådana. Sen kan vi gå vidare då till lite, de lite större barnen. Kan du nästan få visa någon bild? Ska jag ge. Här har vi då tröjan och mössan och vantarna. Töre.
ser man här. Egentligen skulle jag vilja visa en bild om man ser mönstret ännu. Här. Där ja. För det är ett så otroligt delikat litet mönster. Det är alltså, ser ni att det är en liten orange färgplupp som dyker upp lite här och var. Den blir nästan som en liten diamant i. Mm. Här har vi tröjan. Och här är ju liksom färgsättningsmöjligheterna oändliga. Och vi har även mössan, den som ni såg på bild. Mm. Med matchande vantar. Med ett lite tätare mönster, så då blir ju vantarna ännu varmare också. De är mer tätt stickade än de mössan. Och även tröjan går ju utmärkt då att ha både med muddarna neråt. Ja. Eller helt uppåt, eller halvt uppåt. Så det här är ju verkligen en tröja att växa i. Det är många storlekar som liksom ändå täcks in. Om man gör det lite större. En annan sak, alla de här plaggen kan man ju även göra enfärgade. Ja, man vill man ha en bas. Så det är ju modellerna i sig, liksom, om man känner, men mönsterstickning är inget för mig. Då gör man dem. Exakt. Eller med, man kan ju sätta en annan färg på muddar. Ja, visst. Nej, för det här är ju ett superbasmönster alltså till barn. Och det är också en av hennes, liksom, verkligen så här, att det ska vara så enkelt som bara möjligt. Och sticka också. Och kul ska det vara. Precis. Och det tycker jag sammanfattar egentligen alla designers i det här gänget. Mm. Att de är väldigt mån om att de försöker hitta de här vägarna runt. Så att det ska bli lättare att förklara. Det ska både vara förståeligt i text men också roligt att sticka. Ja. Så att det har de lagt jättemycket kärlek på. Mm. Då har vi faktiskt visat. Vad det är det? Ja. Ja. Och tävlingarna är avgjorda. Uh-huh. Kan inte du fladdra lite med nya loggan om de som har kommit in senare? Det gör jag. För den är ju här är den. Den kan vi inte liksom se oss mätta på. Järbos nya logga. Och under eftermiddagen nu, eller efter lägsändningen är färdig nu, då kommer den att börja ploppa upp överallt. Så här kan alltså en banderoll se ut om ni kommer till garnbutiken och har turen att, för det är ju, det här garnet landar lite efterhand, för vi vill ju inte liksom slänga bort gamla banderoller. Så det kommer ju vara en period när med både och. Ja. Precis. För att vi, det är en del i vårt miljöarbete. Mm. Men några av våra kvaliteter som har nya banderoller finns ute. Precis, så man kan börja leta upp de där nya nystarna. Ska vi visa vår lilla pastillaska en gång till också? Den var vi så stolta över. Jättegoda också. Mm. Det var väl det. Det var det. Och nu har vi tyvärr inte... Nej, vi har glömt en sak. Va? Några av er som har sett de här designerpresentationerna som vi har haft på Instagram och Facebook kanske undrar, men Birger Berge då, eller Helen från Island, varför sa ni ingenting om dem? Och varför gjorde vi inte det? Jo, det är för att ni kanske tänker att arv, att det här var liksom, det här är allt i höst. Nej. Det här är bara början. Arv är vår huvudhöstkollektion. Sen kommer det komma fler mönsterhäften, det kommer komma spännande aktiviteter. Det kommer komma individuella mönstersläpp. Mm. Alltså vi har så mycket kul på gång i höst och framåt julen. Och då är ju Birger och Helene Magnusson, Birger Berge och Helene Magnusson, de är två av de designers som kommer att synas mer av sen. Så där får vi liksom invänta det. Det är bara att hålla ut. Och sen vill jag också säga att det finns ju ett Istex mönsterhäfte med klassiker, alltså favoriter från Island. Som vi har, som vi har satt samman, eller Istex har gjort det i samarbete med oss. Så det finns också i garnbutiken om ni är sådana här lite loopy fans. Ja, och då är det ett häfte med 10 mönster. Mm. Och då är det alltså allt ifrån klassiker till supersnygga, modern isländsk design. Mm. Som kanske inte har de där åken. Nej, det är en blandning. Och både till barn och damer. Och för alla deras kvaliteter också. Ja, precis. Så där har ni ytterligare något att gotta in er i. Så det är verkligen bara början det här. Mm. Och vi finns ju då just nu, borde hemsidan vara på väg ut, den här nya hemsidan som vi har på gång. Vi sitter här och liksom är lite så nervösa. Det är som våran bebis ska liksom funka. Komma ut här. Ja. Så då kommer, ni kommer se när hemsidan är liksom ny. Och då är det så att vi finns ju då i butiker över hela Norden. Och köper ni ett mönsterhäfte i en dansk butik, då är det ett danskt häfte. Och köper ni det i en svensk butik, så är det svenska häften. Så att det finns på ditt språk. Och vi finns också på Ravelry.com, som är då det här stick-communityt som många av er hänger på. Och det är ju också nytt att alla våra mönster finns där. Precis. Så det är mycket och då är det alla språk som är på Ravelry. Mm. Så kolla gärna in Ravelry och gilla mönstren så att de får synas och frodas där. Och ska vi säga vilka mönster våra
eller vilka språk våra mönster finns på? Ja, då är det svenska, norska, danska, finska och engelska. Mm. Och önska gärna fler språk. Mm. För vi kommer ju att vilja att alla ska sticka det här. Mm. Så att framöver kanske vi kommer att finnas på ännu fler språk. Så. Ja, och ni har alltså sett på kollektionslansering av Järbo Arv. Nu är den vår nya fina kollektion. Och jag heter Maja. Jag heter Madeleine. Och vi fixar det här för idag. Ja, tack. Det var jätteroligt att ni var med oss. Nu ska vi luta oss fram och stänga av här på något värdigt. Nu ska vi dricka lite mer kaffe. Kaffe. Jag tar den här. Jag stänger av. Ska vi se om jag kan... Ja, du sträcker det också. Ja.